hur man ser ut egentligen. Nej. Det kan man inte då föra allt det heller. Nej, det går inte. Man försöker, men det går inte. Ja, kör igång. Ja, hej kära ÖIS-vänner, välkomna till ett extrainsatt Studio ÖIS. Vi kör in ett klipp här med en liten intervju efter matchen här mot Umeå. Det har varit avblåst här för ungefär 20 minuter sedan. Sören Börjesson, känslan nu efter den här 1-1-matchen som det blev? Ja, känslan är ju, först är man ju väldigt lättad av situationen, men också sen kommer ganska snabbt den här enorma glädjen och tillfredsställelsen av att vi har liksom löst gåtan. Och är på rätt sida och känner att vi får belöning för det enorma jobb som killarna har gjort och föreningen har gjort. Så att det var väldigt, väldigt skönt. För nu är jag förbannat glad alltså. Ja, det ska man tillåta sig vara. Ja. Men det var ju ett prekärt läge innan och vi visste förutsättningen att vi var med vinst så var vi klara. Mm. Och första kvarten lite trevande om vi ser till matchbilden. Mm. Men sen kom in i det mer och sen det är ett fint mål. Ja. Adam Bergmark Wiberg dyker upp som en riktig måltjuvare. Ja. Och hittade en boll som Herman jobbat fram åt honom. Ja. 1-0 där och då var känslan ganska god. Ja, det är precis som du säger. Det var liksom en liten försiktig inledning eller lite sådär. Och utan att det egentligen hände så mycket i matchen så var det ändå liksom inte så att vi riktigt kom åt dem. Och vi kom inte riktigt dit vi ville i försvarsspelet. Nej. Sen efter ungefär som du sa 15-20 minuter så tycker jag liksom att vi fick tag i dem, vi blev lite aggressivare där vi skulle bli aggressiva. Håller bollen inom laget lite längre? Ja, så det var precis som att det var lite anspänt, men sen när vi väl hade fått ner axlarna så tog vi tag i matchen och vi är också bra på gång i den halvleken och vi kan mycket väl göra något mål till på den och en bit in i andra halvlek också som vi också gör på ett bra sätt. Ja. Herman gör en otroligt pigg första halvlek får man säga på sin kant. Vi hade honom på första parkett här. Ja, på vår sida. Det var mycket situationer och de hade lite jobbigt med honom för de tryckte till honom ganska ofta. Mm. Lite i efterhand och sådär så att då han reste på sig och kom körde igen så att det var starkt och Herman mycket bra. Och lite grinigt blir det också stundtals men det hör väl till en sån här match när det är mycket på spel så att säga. Ja, det finns, det ligger i luften och det händer så mycket situationer på plan och olika sätt så att säga, som gör att du går igång och att du är så att det gäller verkligen att vara väldigt laddad och tänd, men också helt kylig i hjärnan. Så att, och den här dimensionen emellan, den är ju lätt att säga sidan av, inte lätt att göra det på. Och sen är det lätt att säga det här att Umeå inte har någonting att spela för. Men det, det finns lite falsk säkerhet i det där, ett sånt påstående innan match. Så att säga. Ja, nej, det kan man inte, sånt kan man inte räkna med överhuvudtaget. Det, alltså, de är ett lag som ändå hela säsongen har fightats väldigt, väldigt mycket. För varje millimeter och att de killarna plötsligt skulle göra något annorlunda bara för att de spelar den här matchen, det tror jag inte, utan de jobbar ju för sitt lag och sitt team och sin känsla och sånt och det gjorde de stod verkligen upp ordentligt alltså, och bjöd till hela vägen in så att, och det hade vi förväntat oss att de skulle göra. Ja. Och det här andra målet som man vill ha när man leder såklart, för att skapa sig lite marginaler, uteblev. Ja. Och istället så blir det en fast situation som Umeå trycker in. Precis. Då blir det lite darrigt va? Ja, det är klart att det blir oroligt för att vi, det som man så att säga känner att man har en trepoängare inom räckhåll plötsligt liksom börjar svaja lite så det är klart att man får ju en där liksom, okej, gör de ett mål till va? Så liksom, då är det som det är i läget då. Sen vet vi ju också att vi har en match att hålla, flera matcher att hålla koll på, vilket vi då hade på slutet så att vi måste gamla lite där med hur tänker vi och resonerar vi, när ska vi liksom gå över från att spela så att vi ska försöka göra tvåan men också känna liksom att nej, nu räcker det att vi försvarar 1-1. Just det. Vilket blev den sista delen om man säger så. Vi kände så då var det mer fokus på det i den sekvensen. Precis, för det var känt då att Halmstad hade en trygg ledning borta mot Trelleborg så det får man ge en eloge till Halmstad också att de, för att de är klara att de gör jobbet och det gjorde de mot oss och det gjorde de mot Trelleborg. Precis, verkligen. Vill visa att de är bäst i Superettan. Absolut. Men som sagt, det blev det var en spännande period och det är en straffsituation och sen får de ett rött kort och lite så att, alltså, ser man just i hela den här dynamiken som händer i det skedet på matchen så det var ju som det var i början så märkte man att det här var en riktig fight. Ja. Det var en riktig match mellan två lag som verkligen bjöd till ordentligt och som verkligen så här, ville fullfölja hela vägen in på vägen. Så att,
Och det är liksom, man ska liksom, de ger sig inte en tum, det vet man liksom, de kommer att jobba hela vägen. Och jag tycker att det är värt att vara kvar, vi har många bra prestationer och killarna gör det väldigt bra. För totalt sett så skapar de inte jättemycket målchanser. Nej, och vi skapar en hel del lägen, vi kanske är lite ivriga i en del situationer. Men totalt sett så får vi med oss en poäng som jag tycker att vi förtjänt i matchen. Precis. Vi kan till och med få på tre om man säger så. Ja. Men känns det nu att det är skönt att dra ett streck över 2020 och fokusera framåt? Ja, alltså om du förstår vad jag menar. Det är alltid nya matcher som man vill ta tag i. Och så, men ändå... Nej, men nu är det ju absolut ett sånt, nu summerar man. Ja. Och nu kan man ändå, i sånt julafton, så att man har ju spelat en lång säsong. Och sen är det ju så, man är så otroligt glad för alla öjsare som inte får chans att vara här. Mm. Vi får ändå liksom uppleva dramatiken på nära håll. Och, klart man lider med idrottspubliken i Sverige i stort så att säga, va? Vi är ju tvungna att göra som vi gör, absolut, men man lider att inte folk får se och uppleva det. Man är väldigt glad för man vet att det är så otroligt många husare runt om i landet som håller tummarna och som har svettats med oss och lidit med oss och samtidigt gläds med oss just nu. Så att allt stort tack för allt stöd och all peppning och alla meddelanden och allting som kommer på olika sätt. Det har varit fantastiskt roligt att få. Ja, det är bra att säga det, för det är ju så märkligt allting, så att just att ni känner att ni har stödet med er, även fast inte folk är på plats på arenan. Ja, men det märker man tydligt. Man märker väldigt mycket hur många utställare som finns och som också vill engagera sig och berömma och pusha och peppa och allting sånt, så att det är jätteskönt att veta. Så det är från Gamla Ullevi en slags glädjefylld lättnad som sprider sig i den här delen av arenan. Ja. Skönt, och såklart det är också en stor press på både laget men på dig och Miguel också som får gå in och ta och träna sysslan här. Mm. Så att stort grattis till er. Tusen tack. Jag märkte att man blir lite tagen nästan sådär, va? Just för att det är mycket anspänning som släpper samtidigt som att man är väldigt glad. Ja. Så exakt, så är känslan. Skönt att gå på ledighet. Verkligen. Ja. Så god jul på er, röjsare. God jul! Och det är jättegott. Ja. Stort tack Sören. Se till att fira nu med laget ordentligt. Det ska vi göra. Så ses vi. Jajamän. Tack. Härligt.